God morgon, det är onsdag typ den 21 oktober tror jag och jag ska till skolan. Jag har i alla fall fått med den här tröjan ifrån Säful. Det här byxorna ifrån Sara och mina skor ifrån Nike. Ja, och sen har jag min jacka ifrån Sara också. Ja, och de här är från Fila. Svea. Ja, ingen brus. Oliver och jag ska i alla fall gå till bussen snart. Och mitt hår är jättefluffig. Jag håller då på att öva min engelska presentation. Här är papper som är bajskorvar. Jag kommer på F. Oj vad gud. Nej men gud. Om jag och Molly sitter där på topp. Alltså jag ska kapa min skola nu. Alltså det här kommer inte gå bra. Vi ska ha idrott nu. Och jag ska byta om. Oj vad ful jag var idag. Jag har precis slut. Ja. Jag satt på riktigt i en kvart och bara glodde. Vadå en kvart och bara glodde? Jag bara... Vadå bara? Så ser som en idiot. Vänta, när? Aha. Här tyckte jag glod ju på riktigt i 30 minuter. Du bara... Fortsättning här. Här glod jag. Nej men Molly! Jag skrattar lite bara såhär. Och sen är det fortfarande tyst. Och sen fortsätter jag glömma. Alltså inte en jävla idiot. Sara. Gina. Okej, Molly har likadana byxor. Kolla här. Nej men gud. Nej men du får visa dem sitt. Men de ser lite roliga ut. De sitter exakt likadant på oss typ. De sitter lite pösigt här. Jag precis sa att det är godis för att svaska. Ja, vi tittade på film. Väldigt konstigt. Jag fattar inte att det finns. Mm, och de andra är där. De försöker härma mig typ. Jag vet inte vad de gör. Men hon är i kamera. Hej. Ja, och du bara, kolla Siri så här. Vänta, jag måste bara, vänta. Ja. Vänta. Och så måste jag zooma in. Jag måste inte. Nej, det gör du. Nej, jag kan gå. Ja, du gör så. Det är så här. Oj, det var någon som ville ta bild med mig på second handen igår. Va? Ja. Så kan de bara, är du, vad ska du göra? Och jag bara, ja, hon bara, vad sa du med dig? Kända säger tack för du kom fram och jag. Jättegulligt. Vänta, oj nu måste jag måste byta om. Det var kul. Bara kom fram. Nej, man tror man behöver känna. Alltså glöm inte att gå fram om ni ser mig på stan. Nu ska jag byta om. Jag kom precis hem och har lyssnat på att ta min skor och sånt. Det gick faktiskt helt med engelska presentationen, så det gick inte jättebra, men det gick ganska. Jag har inte sagt det, men imorgon så ska vi, eller ska jag och Olivia klippa oss på ytan. Så det kommer jag att få logga. Jag kan inte logga just där för att jag vågar inte det. Jag ska få ta något att äta nu för jag är hungrig och sen, vad ska vi göra? Jag håller just nu på att kolla på YouTube och ett precis glass. Och nu ska jag sätta upp en tavla som jag fick hem igår. Som då ska vara ett samarbete i den här videon som jag kommer att berätta mer om sen. Så jag ska sätta upp här, tänker jag, och byta ut den mot den. Eller nej! Där ska jag sätta upp den, tror jag. Så den delen kommer då vara ett samarbete med Mappifull. Och det är den hemsidan man kan välja typ... olika posters. Jag valde den här. Jag ska visa det mig sen. Men det finns... Jag kan lägga in lite bilder här överallt. Alltså, man kan välja typ städer och sånt. Alltså, platser. Eller stjärntecken. Eller sådana här som jag har valt. Det är en nyhet som de har på sin hemsida. Som de inte har haft innan. Och då väljer man en egen bild. Och sen väljer man vad det ska stå här också om och om igen. Och så här ser då den ut som jag har. Jag valde den här svartvita bilden för jag ville ha en svartvit så den kunde matcha med de tavlorna och den där tavlan.
Så här ser den ut. Man kan också köpa såna här ramar bara så. Eller såna här ramar. Jag tycker den är så himla fin och den passar jättebra här inne. Men jag ska nog antagligen byta till en hel ram. Så att den typ matchar ihop med de andra ramarna också. Eller höja upp den lite. För nu sitter den så långt ner. I alla fall så kommer jag länka deras hemsida i beskrivningen. Och deras Instagram kan jag också länka. Så gå gärna in och titta på deras hemsida. De har jättemycket olika grejer. Och man designar liksom postsarna själv. Så det är jätteroligt. Och det är så här kul att sitta och hålla på med det jättelänge. Jag höll på med typ det i en halvtimme innan jag kunde bestämma hur jag ville ha det. För det fanns så mycket olika förslag. Ja, så i alla fall. Gå jättegärna in och titta på deras hemsida. Den finns i min beskrivning. Kolla vädret ute. Det är helt grått och tråkigt. Och jag får panik. Nu kan jag bli förvirrad nu. För jag hade på mig en vit kofta när jag gick till skolan i morse. Men jag blev jättevarm så jag bytte om till den svarta tröjan som jag egentligen skulle haft på idrotten. Men jag hade med mig två svarta långärmade. Så jag tog på mig den här tröjan i alla fall. Och just det var det jag skulle säga. I helgen ska vi till Malmö. Det kommer inte komma med i denna vloggen utan det kommer komma en vlogg efter denna. Så om ni är taggade på den så får ni hålla koll på tisdag nästa vecka kommer den upp. Oj, min tos är jätterolös. Jag har i alla fall precis ätit. Jag glömde filma det. Men det var, vi åt bara kycklingklubb och rana på natten. Jag hade i alla fall tänkt att vi syns på morgonen imorgon istället. Så jag säger godnatt nu. Kolla. God morgon, det är en ny dag. Mamma dammsugade nere så jag kan inte filma där. Och det låter jättemycket. I alla fall den här blå hoodien från Monkey. Jacka ifrån Sara. Byxor Sara och skor Nike. Så jag ska i alla fall ta bussen till skolan och klockan är 07.05 där och jag ska klippa mig sen efter skolan. Jag har kommit hem sen, ni ser här hem. Oj. Och jag filmade ingenting i skolan eftersom att jag glömde och det fanns inget vi skulle att filma för vi hade så här massa föreläsningar typ eller någonting. Alltså i slutet hade vi en föreläsning som var 1,5 timme. Och skulle lyssna på någon kille som sa massa grejer om något företag. Och sen i början innan loven hade vi massa olika yrkesgrejer som vi skulle gå på. Och det var så här en halvtimme som var 10 minuters rast. Som var en halvtimme som var 10 minuters rast. Som var en halvtimme som var 10 minuters rast. Ja, man kunde liksom inte filma någonting. Ja, jag väntar i alla fall på mamma och Olivia så ska vi åka och klippa oss. Jag kom precis hem och så här blev mitt hår. Jag ska visa lite mer sen. Okej, så här blev håret. Jag har bytt om också innan jag... För jag kom precis hem typ. Jag klippte mest topparna men det blev ändå ganska kort. Och jag gillade det. Jag tycker det är asskönt med kortare hår. Och så innan hade jag liksom långt hår. Jag hade typ hår ner hit ett tag när jag var mindre. Men sen klippte jag av det och jag tyckte det blev så skönt. Och nu kommer jag aldrig vilja ha längre hår typ än detta. Jag ska i alla fall dammsuga snart. Så det är jätteroligt. Sen måste jag redigera också för den här bilen ska upp imorgon. Och eftersom jag ska till Malmö imorgon så kan jag inte redigera bilen. För min dator är ju sönder. Jag är inne på toaletten för jag ska gå in i duschen. Kolla här vem jag hittade i handfatet. Det är lilla Chloe. Hon ligger alltid så vid handfatet. Alltså hon är så söt. Kolla vad söt. Ja, jag ska i alla fall duscha och sen tänkte jag avsluta den här videon. För imorgon ska jag börja en ny vlogg som är Malmö-vloggen som ni kommer se på tisdag. Som ni ser så har jag annorlunda kläder på mig. Och det är just för att det är nästa dag. Och jag glömde såklart avsluta videon igår. Men i alla fall så hoppas jag att ni gillar den och ni får inte glömma att gå ner i beskrivningen och kolla Mappifulls hemsida. Mappifull tror jag man säger. Där deras Instagram och hemsida kommer finnas. Alltså de har så fina posters så ni designar dem själva. Det är så himla roligt. Så gå i alla fall in och följ dem på Instagram så kommer jag bli jätteglad. Så hoppas jag att vi syns i nästa video. Och förlåt om det videon blev lite kort. Och att det inte kanske blev världens bästa vlogg. Men ja, jag försökte i alla fall göra någonting till er. Hej då! Så syns vi i nästa video på tisdag.